Nu ser vi lugnet. Det är det här som... Ja, det är lugnet. Vi ser lugnet. Mitt namn är Kalle Gracias. Jag kommer från Piteå i Norrbotten. Jag är 25 år. Ja, yeah, framtidsvision. Testa mina vingar från Pitsuns bron. Nej, men alltså det handlar om att jag säger farväl till min hemstad för tillfället i alla fall. Jag har bott i Piteå hela mitt liv och jag känner att det är dags liksom att typ, ja men som jag säger i texten, helt enkelt testa mina vingar och se, få se lite nya platser och träffa nya människor och få nya intryck och bli inspirerad och så där. Det är helt enkelt liksom ett litet kort avskedsbrev typ. Det är tack vare hiphop och tack vare liksom vårt intresse och jag tycker jag är jävligt tacksam för att få ha det, få ta del av hela den grejen, alltså inom hiphopkultur, och jag är jävligt glad för allt det har gjort för mig och allt det har gjort för mina kompisar och så det är det, vi är alla under samma himmel och vi jobbar typ för samma sak. Om 5 år så tror jag att jag kommer att kunna livnära mig helt och hållet på musik och kunna få åka ut och spela och turnera. Om jag fick ändra någonting så hade det varit att så jävla många ska ha så jävla lite. Och det är det jag tycker är så jävla sämst med alltihopa. Jag önskar att det var mer rättvist och att det inte bara är en liten del av befolkningen som ska ha alla pengar nästan. Utan jag vill också ha pengar. Och jag vill att alla andra också ska få ha pengar och få det bättre. Jag vet inte hur man ska lösa det, men... Vi kommer inte ses på en stund tills jag återvänder hem med en väska med guld.